Hej! Idag så tänkte jag göra en vlogg, för det verkar vara det som ni tycker är bäst, för det är väl typ de enda videorna jag får någon visningar på. Klockan är 20:09 och det är den 8 juni, så jag tänkte bara sminka mig nu och bara snacka under tiden. Det är så himla mycket som händer nu, alltså det är tufft. Alltså ja, det är studentvecka nästa vecka. Det är jag inte ens mentalt förberedd på det. Nej, alltså jag kan inte fatta det att nästa fredag tar jag studenten. Det känns liksom bara som, ja men det är typ ett lov snart. Men efter sommaren så börjar det igen liksom, men det gör inte det. Nej gud, alltså jag vet inte. Jag är taggad men ändå liksom, herregud. Söndag så kommer Tilda och Emilia flytta in hos mig, för de ska bo här hela veckan. Sen drar det igång. Så på måndagen så har vi brännbollsturnering. Vi är utklädda måndag till torsdag. Brännbollsturnering där på måndagen. Sen på tisdagen så har vi spexparad och dagsfesten. Och jag har köpt biljetter till både dagsfesten och studentfesten. Onsdagen har vi spexövning och sen så är det grillning på kvällen. Jag har hand om budgeten, så igår satt jag och räknade på den. Och vi, alltså det känns jätteskönt, men vi har liksom pengar över och det känns jätteskönt efter att ha, alltså, betalt för flak och ljudanläggning och allt sånt här. Jag trodde aldrig vi skulle ta så mycket pengar över efter det. Så då kan vi liksom betala lite saker som vi vill. Till exempel som där på grillningen så har vi tänkt att vi då vi kan köpa liksom korv, engångsgrillar och alkohol. Massa annat som vi ska fixa. Och sen på torsdagen så har vi spexuppträdande. Sen ska vi pynta vårt flak. Vi ska hänga upp våra lakan så det faktiskt blir bra. Alltså, jag har tänkt så att jag ska filma hela studentveckan, för att jag vill det, för att jag vill minnas det. Och alltså, ja, det är någonting jag vill minnas hela livet, så jag vill ha det liksom filmat. Men det dilemmat jag har är att, alltså, jag vill också kunna leva ut och inte bara tänka på att jag ska filma hela tiden. Och sen så, jag kommer typ inte kunna ha med mig kameran, för att den kommer gå sönder av vatten och annat. Och alltså det är så här svåra aktiviteter att filma. Så ja, jag vet inte helt hur jag ska göra med det. Men jag vill filma för att jag vill minnas, alltså, hela studenten. Men jag vet inte helt hur det ska gå till. Våra lakan pratar vi om. De är bra. Ni kommer få se dem och sånt senare när jag filmar. På fredagen så är det då studenten och champagnefrukosten ska vi ha här hemma hos mig. Så det ska jag, Tilla och Emilia fixa med. Vi har allt planerat och sen fotograferas vi klockan 9 tror jag det var eller något sånt. Och sen så ska vi ha vår studentlunch med alla våra lärare på en restaurang här i Trelleborg. Efter det ska vi till kyrkan. Sitta där i någon timme. Och så delas typ så här stipendier och sånt ut. Efter det så tar vi oss tillbaka till skolan. Och så springer vi ut. Sen ska vi leta upp familjerna. Och sen på flaket. Åka flak i en timme typ. Sen ska jag gå hem. Och sen en mottagning här hemma. Och sen på kvällen så ska vi ut på studentfesten. Och vi har sån himla tur för att det blev i Trelleborg. Så det blev både en dagsfylla och en studentfest. Mycket taggad faktiskt. Idag så har jag ingen skola, för betygen sattes igår, så vi har ju liksom inga lektioner mer. Det är ju inte långt. Men jag ska ändå till skolan för vi ska fixa lite saker inför studentveckan. Och sen ikväll ska jag och pappa göra någonting som jag har taggat ända sedan januari, februari. I typ januari, februari, jag tror det var januari. Så köpte vi en bil.
Men de hade liksom inte den så här inne på lager, om man ska säga, så att man liksom kunde få den typ direkt eller efter några veckor, utan det behövdes produceras en ny bil. Så det har vi väntat på nu skitlänge, och idag är tydligen dagen vi ska hämta bilen. Så nu så har jag sminkat färdigt mig, jag ska springa ner och äta frukost. Och klockan är ganska mycket nu. Den är 10. Men jag ska vara i skolan 11. Det var rätt gott. Så, nu ska jag gå till skolan. Jag tänkte bara visa min outfit. Så jag har vita byxor från Gina Tricot. Såna här sneakers. Och sen har jag ett sånt här linne. Det är från H&M. Jag har min jeansjacka. Jag ska ha min väska för att jag har så jävla mycket grejer. Uppsatt hår, örhänge bara. Vlog bitch. Jag vågar. Nej! Do the wave. Nu är jag hemma jättesnabbt, för jag ska gå typ nu igen till Lidl, för jag ska möta pappa där, för vi ska hämta bilen. Alltså jag är jättesen. Jag måste ringa honom för innan vi skulle dit. Men det är dit jag ska nu i alla fall. Någonting elektroniskt. Okay. Så här ser han ut inuti. Nu ska vi köra. Så nu så tankar pappa den, för att vi ska köra och köpa såna här gummimattor som man har i bilen. För pappa var för snål för att ha med det. Så vi ska köpa det nu. Ja, så här är det inte jättemycket grejer att se här i. Här har väldigt mycket kör i alla fall. Här är den. Bilen. Jag har varit och hämtat ut löshåren som jag fått från Irresistible Me. Så det är det här. Fast om ni kollar så är det för mörkt för mitt hår. Men jag tänker att någon dag när jag har tid så kan jag typ försöka blondera det eller någonting. Så att det passar bättre. Men jag har inte tid med idag. Det var någon annan gång. Nu fixat det. Med mattor. I bilen. Så här ser den ut. Inuti. Tyg. Mamma ska provstarta den. Ja, men det var det faktiskt i Forden också. Och tappat något av på marken. Man klippt av. Ska mamma provstarta den? Man kan inte ta upp och ner sätet i heller. Nej. Där man sitter man. Vilka seglar tror du? För jag ville längre ner, för jag slår i knäna där. Jag vill längre upp. Var är nyckeln då? Emilia hade som ett projekt till en utställning att hon skulle gjuta av våra bröst, så hon har gjort det. Så mina, de ligger här. Och de ska jag sätta upp här på väggen. Jag har en spik redan där, så jag ska in till bredvid. Ha, kolla. Fett. Så. Ser det ut så här. Har väldigt vitt. Så det bryter väl av lite fint där. Men gud, det här var inte stabilt. Nu så ska jag bara sätta fast min lösögonfrans. För den har gått av. Och sen så måste jag köra. Åh nej, men kolla så mycket jag. Jag ska bara till Tova, hämta de andra innan och så här. Åka till Smyrge och sen ska inte jag göra något med idag. Så jag tänkte nu när det är ljus, lika bra avsluta vloggen. Så jag hoppas verkligen att ni har tyckt om den här vloggen. Och så hoppas jag att vi ses i nästa video. Och glöm inte, följ mig på Instagram, lägga till mig på Snapchat. Jag tappar typ rösten. Men ja, det var allt. Hej då.